Öppna! Sluta. Säg åt han nu. Tjurig. Jävla långfingar det är där. In fingrarna du, vad för fan, vad man. Sluta. Jag har tryckt ner skiten, svalg ditt. Lägg av, jag hjälper dig. Ser bra ut. Fan, ska få bort den skiten. Jag är livrädd, ja. Ska du ha en till tång? Vad fan ska vi en till tång till? Vad ska jag göra den här tänkt då? Kör ner dit eller? Nej, upp. Ja, men det är bara öppna munnen. Ta bakvägen då. Bakvägen är bakvägen. Sluta. Kolla vad arg han är. Helt jävla fan. Sluta. Jag hjälper dig. Vad ful han är. Sitter så in i helvete inne där så. Ja. Yeah.